Ja, Folsen han bodde här och byggde huset och flyttade till Amerika. Aha. Till USA. Ja, han ägde den huset för att flytta till USA. Okej. Okay. Och 150 år sedan? 160 år. Ja, 160 år sedan. Han byggde huset 1839. Av 160 år. Okej. Okay. Det var ett jättelitet kök innan som var där. Okej, det är ett jättekött. Och sen hade man matsal. Matsal. Det är också gamla lampan. Ja, den är inte härifrån. Inte härifrån, okej. Men det är ganska fin gamla också. Den är stor den. 160年前 的 棚顶, okej. Add that little bit, smaller bit. Precis. Och här är man en liten ugn som man... Ugnen, okej, kan grilla. Ja, kan komma till här. Och det finns gamla grejer kvar här. Ja. Och egentligen här, i den här bokhyllan, ja. Då var den där in. Aha. Killar. Mhm, nu är bokhyllan, okej. Hela huset är ju byggt så här. Okej. Med stockar. Mer när de är i gamla träd. Ja, man hade ju, när man byggde hus så gjorde man en stockar så här. Okay. Det här är ju träd som man satte på varandra. Ja, okej. Okay. Ja, duschgård. Titta, Erik ser en gammal hus jättestor. Gammal dusch, jättefin. Ja. För att nu också alltid de städer jättefin för att det är en hotell. Mot väggen här. Ja. Väldigt där så okej. Ja, vissa här är ju lite gamla möbler som har stått. Ja. De har stått här ju tidigare. Vardagsrum. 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 Om man säger det. Okej. Okay. Liksom jaha, gammal år. Men den är nog 150 år. 150 år, okej. Okay. Här är huset. Ah, det här är Eriks gamla fru. En gammal fru. Jättefint. Och sen det här är ju hela huset. Ja. 101 år. 101 år. Oh, yeah. Och det här är målet. Han var en konstnär som bodde här borta. Okay. Så var målet där, där. Ganska fint också. Ja. Ja, och så gamla. Ja, det är 100 år. 100 år. Vi går in och kollar lite. Godom. De här små 拉手什么的就能看得出来，这以前是有钱人家呀。哦，对，这房间能住两个人。啊，你看它这个地板都是老地，这都是老地板，这老地板的木质特别好，所以它就不容易损坏。啊，这沙发打开也有一个，从那边一个。 就是我们家对面的那个大红房子，红菱家就在我们家隔壁，2分钟，我们家从那边看他家从这边看，就是这样的距离。还有一个小房间。对了。那么大。我很多了，我得。OK。我很多了，我得了。我很多了。我很多了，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 我很多
多余化。你等，穿越到屋里开始了。嗯，还有个白月，我们的蒙太奇。OK， 现在。现在我说，哎嘞，还看不到弗朗，现在。Sí, eso es como de la Francia. ¿Sabes? De la Francia.那个小洞里面还有暗器呢，藏起来。哎，这样的，老朋友，是我。是有钱人家。铁塔，铁塔，下边还有。铁塔，那个干嘛老朋友？居然找到了老钱，大亨的了，哇塞！啊，非常的。四百个小柜子，哇，真的做得很精致，瑞典木工真是好。是的。干嘛扫地？干嘛进来搞我们的扫地？
Okay, it's peace. Okay, Tina, talk here, Tina. That is peace. Okej, okay, titta på den klockan. Den klockan är 1812. Och då hade man, nu har man ju på klockan har man två visare. Ja. Men här har man bara en visare. Förr hade man bara en. Oj, okej. Okay. En visare. Titta här, inte det. Ja. Det är bara en enda visare. Bara en, okej. Okay. Visare, ja. Bara en. Ja. Alla klockor på, som var jättegammal, hade bara en visare. Okej, okay, jag förstår inte hur kan vi förstå. Minuter kom sen, men bara timmar liksom. Så är det med. Jättesny. Ja, inte så jättefin klockan. Jo, men den gamla. Gamla är värd. Mycket värd alltså. Okay. Så här såg de ut. Ja. 200 år sedan. Ja, 1800-talet. Lite rörliga, men en massa gamla saker är värda. Ja, små. 150 år sedan. Genom fönster, titta på här. Det lilla tak. Jättegammal tak. Och där har vi sett Erik berätta. Ja, 700, som 300 år sedan. Vår hem och Erik hem har samma utsikt. Vi har samma utsikt i nästa dag. Lekstuga i ett fint. Titta på förrådet. Visa mig förrådet hur jag ser innan vi går dit. Det är lausiga toaletter. Okej. Det är en gammal toalett. Gammal toalett. Och då så kan man titta här. Här satt man, det var ju många som arbetade här. Okay. Här kan man sitta fyra stycken. En. Du visar lite. Visar lite. Ge det. Och sen hade man en liten skärk. Lite mindre satt man där. Och sen barn satt här. Ja, okej. Okay. Så där satt man fyra stycken. Är det öppna och titta på nere? Så, titta. Så. Mm. Det här är ju för 150 år sedan. Titta på här, 150 år sedan. Ja. Innan man hade toalett inne. Mm-hmm. Vad fint. Arbetare förut bodde här, okej. Okay. Drängstuga, okej. Okay. Nu vi kan kika lite. Dräng, en dräng eller två drängar. Okej, okay, en tog bodde här, okej. Okay. Ja. De som arbetar här. Skötte djuren kanske? Skötte djuren. Djur, kor. Det kan jag inte bara gå. Då hade man en spis här. Ja, nej. Men det kanske. Nej, det är väl en ölkart. Man drack öl. Är det sant? Ja, skål. Så pitjor då inte känns. Titta på den här gamla förråden, jättestor. Förut de har en massa djur här. Och så kan traktorer köra ovanpå. Lövblåbär. Och så samlar man ris till får. Ja, gammal spika. Men den där, ett fårefest, det hade man får. Ja, så nytt. 300年前的房子就是这个造型。 300年前的钥匙。 Ja. Nu går vi in. Okej. Okay. Det här är också ostädat. Ostädat, okej, okay, det går bra. I
厅。这个让呢，300年前的房子就是乱七八糟的，没有住人。十月份的我生的一个病，够了。你好，可以。从林家这里走过去2分钟、1分钟，那边那个房子就是我们家。到他家的干马会斯就是出门就是我们家，所以说我们两个人就是1分钟的路程。然后这边没有一条像样的路，看这路，下点小雨就是泥泥泞泞的。看那个后边就是我们家的花园。哇，提铁混的啦哦。哦 ，OK， 后面提的，黑乎乎的里边是看能不能看见什么东西啊？哎 ，more， 也这个 yet more 可看见的 see。哎，他怎么晒啊？也这个很想介绍他老房子，但是里面什么都看不见，没有灯。